Jag heter alltså Linda, kommer från Åbo i Finland, jobbar som, egentligen som universitetslärare i datavetenskap vid det finlandssvenska, enda finländs-svenska universitet. i Finland, Åbo Akademi. Är nu tjänstledig för att jobba med olika projekt på gymnasienivå, men främst då i grundskolan gällande programmeringen, där vi då kommer att få in programmering i läroplanen från och med nästa höst. Dessutom jobbar jag då som gästlektor vid Linköpings universitet, så jag jobbar då med Fredrik Hans med samma frågor även på den här sidan. Pölen som det var någon som kallade Bottenhavet idag. Så jag får väl fortsätta och referera till det som Pölen. Um, jag kommer nu då här under ungefär 20 minuter. Jag fick 20 minuter så jag tror att jag kommer att hålla mina 20 minuter. Vi får se. Uh, Prata lite grann om hur det ser ut i Finland när nu då programmering kommer in i, in i vår läroplan. Men nu har den låst sig. Den ska ha nätverk. Jag kan jag säger, talat i och för sig tala till endast en bild också, det funkar men det, det kanske inte är riktigt lika talande. Ja, så programmering kommer alltså att komma in i finländska läroplanen från uh, år 2016, så hösten. Det är drygt ett halvt år kvar. Uh, och om man ser på situationen på Europa, Europa, Europa -bas, så att säga, så har uh, European Schoolnet har gjort en rapport nu två år på raken som heter Computing our Future, som handlar då om att man går in och, och talar med utbildningsministrar i olika länder i Europa. I fjol var det 20 länder som var med, i år är det 21 länder som är med. Uh, där man då diskuterar. Tack ska du ha. Där man diskuterar helt enkelt det, hur ser ni på programmering hos er? Vilken roll, om någon, spelar programmering i, i er läroplan på, grund, på grundskolenivå? Och som ni ser här så det är det väldigt många av de här då 21 länderna som redan har, har programmering i sin läroplan på ett sätt eller annat. En del som planerar att införa det. Nu ligger Finland i den här mindre, i den här lilla sektorn här, för vi har ju inte officiellt det i vår läroplan ännu, utan det kommer från nästa höst. Och så finns det några, lär, några länder där man inte ännu riktigt har kommit, så, kommit, kommit till den, det stadiet att man faktiskt funderar på att ta in det i läroplanen. Um, orsakerna till att man då jobbar med, eller vill, vill ta in det i läroplanen, det varierar också, så det har man också i den här rapporten då, uh, undersökt. Och här ser vi nu då uh, det är väldigt mycket fokus i alla fall. I, I Finland så har vi ju två nationalspråk. Vi har finskan och svenskan. inte och, det som, och helt är programmering. Ohjelmointi inte alltså programmering på, på finska. Så de låter ju väldigt olika. Ohjelmointi inte programmering. Men kodning och kodaus, kodi och kod, de låter väldigt, väldigt lika. Så uh, diskussionen, eller det som används i så att säga, när man diskuterar de här sakerna, så är väldigt mycket kod. Så det sätter fokus på den här koden. Medan då man, om man ser på vad man egentligen diskuterar, så här, på att vad är det egentligen som man eftersträvar med att föra in programmering? Så är det då väldigt generella färdigheter också. Logiskt tänkande, att man lär sig argumentera, man lär sig resonera. Mycket av det som vi har hört här och också tidigare idag. Helt enkelt detta logiskt tänkande, att man lär sig lösa problem. Fostering problem solving skills. Att man lär sig dela upp problem i mindre bitar. Att man lär sig hantera komplexa problem. Ta sig an dem i mindre bitar. Koppla ihop det till en större helhet. För att sen lösa, lösa problem som, är, som vore försvårat att, att ta itu med på en, på, på, på en gång. Sen har vi också det här med IT-branschen. Det finns en skriande brist på människor inom IT-branschen. Så det ser man också som en väldigt viktig del av det här. Att man, Genom att då föra in det här bland de tidigare åldrarna, så lyckas man skapa ett intresse för, för yrken inom IT-branschen. Förstås programmeringsfärdigheterna här använder man nu också coding. Så programmeringsfärdigheterna ser man också som att det är ett, ett, ett värde i sig, att man lär sig programmera. Uh, fostering ICT Employability, det vill säga det att man, man ger studerande möjlighet att faktiskt få de färdigheter som man behöver för att eventuellt kunna jobba inom, inom IT-branschen senare. Och sen också andra kompetenser. Så det är ju inte bara kodning, det är inte bara programmering, utan det är väldigt många andra saker som man då, som man då ser att är viktiga när man för in det här i läroplanen. Här ser ni Finland, Finland och Belgien så är nu då de två länder som så att säga är på gång med det här. Och där ser ni vilka, vilka färdigheter då också som anses, anses viktiga i de länderna. Men hur ser det då ut rent praktiskt i Finland kring programmeringen? Det här började egentligen i oktober 2013. Så vår nya läroplan klubbades av i december 2014, så det blir snart ett år sedan den klubbades av. Men den hade då diskuterats, speciellt den här programmeringens roll i läroplanen, hade diskuterats då i över ett år. Så i oktober 2013, så, då hade det förstås det förts diskussioner redan tidigare, men då började komma allt mera inlägg i i, I media, i olika sammanhang, i den här debatten kring det. Att programmering behövs, behövs i den nya läroplanen. För att vi får en ny läroplan vart tionde år. Nu var det dags. Då kan vi inte låta bli att införa det och vänta tio år till. För då, då hade vi varit väldigt, väldigt sent ute. Så då kom det både på, det var både väldigt mycket, mycket då i media, både på svenska och finska. Äh, kring det att vad, vad blir... Eller helt enkelt folk som talade för programmering i grundskolan. Samtidigt hörde man ju också väldigt kritiska röster. Det hör man ännu idag. Sådana som går ut med, eller som skriver insändare som funderar på att varför ska man lära ut någonting sånt här till i grundskolan. Barnen kan inte ens sitt eget modersmål och vi ska lära dem java. Ett språk som ändå kommer att dö ut efter fem år. Så det kommer att vara antikt när de här barnen som nu växer upp kommer att komma ut i arbetslivet. För jag har ju själv programmerat professionellt och jag vet vad det handlar om. Det är väldigt många sådana röster som också ställer sig väldigt kritiskt till det här. För att de har så att säga sett vad programmering är. Men det är ju det att det är absolut inte det som det här handlar om. Utan det är ju mycket mer just den här datalogiska tänkandet, de här metafärdigheterna. Möjligheten att lösa problem, att, att hitta sätt att jobba kreativt med öppna problem. Att klara av att hantera, hantera den typen av problem. Och också det att man får den där förståelsen för den här digitala världen. Det vill säga allt det som vi har diskuterat här idag. Så det, det finns röster åt bägge hållen. Uh, nu för tiden så börjar det finnas allt mera på den här positiva, positiva sidan. Och allt, allt färre inlägg av den negativa karaktären. Men det som är intressant också med de som, är då, de som har den här inställningen. Att, nej, att vi ska inte lära ut programmering för det är antikt. Pro programmeringsspråket man lär sig är antikt efter tio år. Så det väcker en jättestark diskussion också bland lärare. För de försöker ju också hitta sin roll i det här, att nu ska de börja undervisa programmering. Så det gäller också för dem att hitta argumenten för varför de anser att det här är viktigt. För det, det, det skulle ju inte vara en intressant debatt om alla skulle vara för det, eller hur? Utan därför är det ju bra att det också kommer de här lite mer kritiska inläggen i debatten ibland. Vår läroplan så är det uppdelad, här är nu grundsko, grundskolan, årskurs 1 till årskurs 9. Och den är då uppdelad så att man ger mål för årskurs 1 till två skilt årskurs 3 6 skilt och årskurs 7 9 skilt. Årskurs 1 6 så har du klasslärare, så alla lärare i princip undervisar alla ämnen. Um, och läroplanen då dessutom är dessutom uppdelad i en allmän del, och så har man då ämnesspecifika målsättningar i den här läroplanen. Den här allmänna delen som nu finns på de här slidesen, de här tre följande. Det handlar då om det som finns i någonting som kallas den allmänna digitala kompetensen. Som är som ett genomgripande spår. Ett spår i alla ämnen. Så man kan se att det som står i den här allmänna delen. Så om man vill läsa det så att man vill jobba med de här sakerna så mycket som möjligt. Så kan man tänka sig att det här är något som ska in i alla ämnen. Så här säger man att man ska jobba med programmering i olika ämnen. På ett sätt som lämpar sig för den åldern. Sen finns det specifikt inskrivet också i matematik, där man då säger att man ska lära sig programmeringens genom att skapa stegvisa instruktioner som också testas. Så det är det som då står kring årskurs 1 och 2. Årskurs 36 har vi fortsättningsvis den här allmänna delen, där man då säger att man ska bekanta sig med programmering för att lära sig förstå helt enkelt att de system vi använder idag så det är det här, det är inte magiskt, det, inte, det dimper inte ner från kylen utan det är någon som ligger bakom det. Och det kan man, man kan skapa de här genom att programmera. Fortsättningsvis omnämns det i matematiken. I årskurs 1-2 så stod det ingenting om någon grafisk programmeringsmiljö, ingenting om programmeringsmiljö överhuvudtaget. Utan det som nämndes så var att man lär sig jobba med stegvisa instruktioner. Så årskurs 1-2, så man förväntar sig inte alls att barnen ens använder datorer, paddor eller någonting, utan man kan göra det helt, helt unplugged. Medan då i 3-6 så tänker man sig att då ska man börja jobba på med, med någon slags datorutrustning också. Det som kom in i ett ganska sent så var att, att det skrevs in explicit också i slöjden. Och där är tanken då att man med 3D-printrar, uh, mikrokontroller som man kan sy in och så vidare, att man där kommer då via den här mikrokulturen också in med programmeringen som ett, som ett redskap och verktyg i slöjden. Så alla de här 1-2, 3-6, så är det alltså klasslärare, såna som jobb, lärarna jobbar med alla ämnen. Och då är det ju, ser jag det i alla fall som en väldigt stor, eller som en positiv uh, sak, att man inte har fört in det som ett eget ämne. Utan istället så har lärarna möjlighet att lära sig programmering som ett sätt att jobba inom olika ämnen. Vilket ju också gör det möjligt för barnen att se. Särskilt de som kanske annars inte direkt är intresserade av tekniken, men de inser att det här är ett, ett verktyg som kan hjälpa mig inom olika ämnen. Och då kanske också hitta ett vidare intresse för att gå vidare med de här frågorna senare. Årskurs 29. där har vi igen den allmänna delen. Och där talar man specifikt om att man ska öva sig programmera som en del av studierna i olika ämnen. Um, I matematik börjar man prata om programmeringspraxis. Så här informellt så har man talat om att här, borde man, här kan man tänka sig att man börjar jobba med textbaserad programmering. Det vill säga gå bort från det här scratch-blockbaserade som, som man tänker sig på 3 till sexan. Och i slöjden att man där börjar just vad heter det, med, med mikrokontroller, skapa blinkande armband, skapa uh, fågelholkar som piper till om det, om det regnar på den. Eller Någonting i den stilen. Men just det här med mikrokulturen, att den kommer då starkare med i slöjden. Så vi har alltså en progression. Och det är den här progressionen nu som vi jobbar väldigt mycket med i olika projekt som jag är med i också. Hur kan, vi, hur kan vi få en progression där vi går från de här steg för steg-instruktionerna, upp till att jobba i en grafisk programmeringsmiljö, och därifrån vidare till att då faktiskt börja skapa lite större program och öva på den här programmeringssedeln. Hur, hur, hur når man en sån här progression i, i skolan med de möjligheter som vi har i dagens läge och som vi kan ha framöver? Och jag jobbar en hel del med olika projekt där vi har massa lärare och det som de flesta upplever så är ju en otrolig verktygsoverload. För det kommer, alla har ju sett att det här är en väldigt lukrativ business nu. Det finns, det finns en mängd olika projekt på Kickstarter som stöder programmering i grundskolan. Det finns en mängd, mängd appar, en mängd olika typer av robotar och så vidare som man kan jobba med. Så hur ska man som lärare välja? Men om det här är instruktionerna man har fått, dem som ni såg här på de tidigare slidesen, så det är ju allt annat än konkret. Det är ju någonting som ger intry. Det ger liksom väldigt öppna, breda ramar kring vad man ska göra. Och sen när man dessutom har ett väldigt brett utbud av verktyg så är det jättesvårt att veta vad man ska välja bland de verktygen. Nu vet jag Kristina ingenting om, om tiden i och med att jag inte har. Jag har så du kan hålla koll. Bra, tack. Jag så Ja, <laughs> bra. Um, så det som vi väldigt mycket jobbar med, så är att man måste sätta pedagogiken före tekniken. Det här är ju ingenting nytt. Det här är ju någonting som man oberoende av vad man... När man diskuterar IT i skolan så... Det känns ju som att alla länder gör den här upptäckten själva. Alla länder måste göra den. Att de, de går ut och så gör de en, en, någon slags... Uh, undersökning och så slår man fast att ja, det hjälper inte att föra in datorerna i skolan, utan man måste ha någonting med det till. Och det här är liksom resultat som kommer från alla länder Kilt. Tydligen kan man inte generalisera, utan alla behöver göra det kilt, Men det är ju så att man måste ha en, en idé bakom det. Varför tar man in tekniken? Och det är ju då också som det kan bli intressant med programmering. För man tänker sig då programmering som ett IT-verktyg ett, ett IT som man tar in, så vad är det vi vill uppnå? Och vad är målet med det? Och där kommer ju just alla frågor kring datalogiskt tänkande, kring att vi ska ha öppna problem istället för slutna problem. Alla de sakerna som vi har nämnt här tidigare idag. Det är där som det blir viktigt. Så då har jag gjort om det här, eller tänkt på det här trädet också på ett annat sätt. Om man börjar med det algoritmiska tänket, om det är det vi vill uppnå som basen. Att det är det man måste ha för att kunna komma vidare. Så det är det det här vi ska göra på ettan, tvåan. Då kan man till exempel jobba med väldigt enkla programmeringsspråk. Uh, här har vi en, en pojke som har gjort då ett, ett med doktor bloggen. Och han har då med sin, den här mannen med sin son, så har gjort ett väldigt enkelt programmeringsspråk som bara har en pil. Den första bilden, bilden här uppe, så den säger att pappan ska hoppa en gång, gå ner på hugg en gång och hoppa en gång. Så det det han har programmerat då sin pappa som är en robot. Uh, sen barn är nyfikna, så han märker att man kan ju svänga på pilen. Man behöver inte bara ha den upp och ner, man kan svänga den åt höger och vänster. Så då betyder det ja, att man kan också ta, man kan programmera roboten att gå åt sidorna. Så småningom inser han att det är inte så är det särskilt spännande. Jag vet inte, kanske det är pappan som klipper pilarna, och pappan tycker inte om att klippa ut 16 pilar, om han vill att, pappa, att man ska göra saker 16 gånger. Så då inser man att man kan sätta siffror där. Man kan införa en ny, en ny del i programmeringsspråket, som säger att vi kan hoppa sex gånger genom att skriva en sexa framför. Och sen kan man komma till den här typen av program sen när man ska hoppa en gång, hoppa fem gånger, gå ner på huk en gång och sen hoppa 3 800 000 någonting gånger. Och det här är ett jätteenkelt exempel på att man måste göra saker steg för steg. Man måste vara noggrann. Och man kan, det här kan barnen väldigt enkelt göra med varandra. De programmerar varandra i klassen på motsvarande sätt. Hinderbanor som vi såg tidigare idag också. Att man helt enkelt har barnen att programmera varandra genom hinderbanor. Eller föräldrar på för, föräldramöte. Eller, eller var, man, var man tycker att det passar in. Uh, bibotten och bluebotten som vi också såg. Uh, här är, är, är då olika exempel. på Här har min son byggt en bana. Som jag ser ganska enkel för han kan fara rakt igenom den. Och här har man då speciella mattor som man jobbar med. Så de här är just sådana saker som vi nu då i Finland jobbar ganska mycket med lärarna med. Plus då olika typer av appar som stöder just det här steg för steg-tänket. Det, det är ju inte öppna problem, utan det är det att man ska Som i Lightbot här, så ska man få gubben att gå till Gå till den blåa rutan och tända en lampa där. Så det är ett slutet problem, men det hjälper ändå barnen att få det här algoritmiska tänket, att man måste göra saker i tur och ordning. Därifrån den här kreativa problemlösningen, om man tänker det som är det här andra steget, här i 3 till 6, när man går in i de här grafiska, problem, grafiska utvecklingsmiljöerna. Så där jobbar vi väldigt mycket med Scratch och Scratch Junior uh, i, tillsammans med de här lärarna. Scratch Junior, som ju egentligen är för de riktigt unga, så har de lärare jag jobbar med tycker att den passar också bra för de som går på fyran, femman. Då man inte har erfarenhet, så det är väldigt, man kan göra väldigt, ganska avancerade saker i Scratch Junior också. Här har vi en lärare som med sin klass har jobbat med simuleringar i biologi. Så de har ritat då en, en, ett exempel på en, eller gjort en egen pepparkaksgubbe, eller människa ska det representera. Så har vi blodomloppet och vi har ett, ett, gult hjär, ett rött hjärta som är då hjärtat som kommer att bli större och mindre. Vi har en lila droppe som representerar syrefattigt blod och rött en röd droppe som representerar syrerikt blod. Och när man kör den här simuleringen så visar man då när, hur, syret, hur blodet förs vidare i, kropp, i kroppen och när det sen åker tillbaka för att hämta mer syre. Så det byter färg det här blodet också i takt med att det rör sig i kroppen. Så genom att göra den här typen av simuleringar av vattnets kretslopp och så vidare, så lär man ju sig både det här stoffet men också nya saker inom programmering. Samtidigt som man får göra en egen personlig presentation av, av den, här, den här lösningen på problemet. Så att allas, allas blodomlopp kommer att se lite olika ut. I geometri så har vi till exempel då det här första, första, första det, Troligen den första lösningen på att rita en kvadrat. Där man då tänker sig att man går 100 steg, vänder 90 grader och gör det här fyra gånger om. Det är troligtvis den första versionen som barn kommer på. Uh, sen märker man att om vi har en ny struktur så man kan, man hittar man ett mönster här. För här är gå 100 steg och vänd 90 grader, det upprepas fyra gånger. Så då kan vi med, med hjälp av en loop så kan vi generalisera den. Vi hittar ett mönster och så kan vi generalisera. Så att vi kan säga repetera fyra gånger det här istället. Det här är mycket bättre för att om vi här behöver, komma på mitt i alltihop att vi vill gå 1000 steg. Så borde vi ha ändrat på, ti, på fyra steg, på fyra ställen. Medan vi här så räcker det att vi ändrar på ett ställe. Om vi vill generalisera det här vidare så kanske vi märker att ja, men 90 grader här, det kommer ju ifrån att när vi, går 4, när vi ritar fyra sidor, så, borde det bli 90, så blir det 90 grader för att det blir 360 genom fyra. Så då kan vi generalisera den där lite grann. Så att vi har då 360 dividerat med fyra grader som vi ska svänga. Och sen märker vi att, ja, men okej, att det här borde ju funka för andra månghörningar också, eller hur? Nu har vi en kvadrat, men det borde ju funka lika väl för en triangel, en femhörning eller en sexhörning. Och då kan vi faktiskt låta användaren mata in hur många sidor vi vill ha. Så då ser vi hur många sidor, och det som vi får som svar, så det använder vi som repetera. Det vill säga så många sidor ritar vi ut. Och för varje sida, så, efter varje sida så svänger vi 360 dividerat med sidornas antal grader. Och då får vi en triangel, vi får en femhörning, vi får en sexhörning. Och slutligen därifrån, speciellt om man ser på den här slöjdbiten, men också överlag annars, så den här skapande aspekten, den här makerkulturen. Det här är sånt som vi nu jobbar med inom ett projekt som jag är med där vi skapar då, där barnen får sy in mikrokontroller eller göra med, med 3 3D, 3D, d 3D printa telefonställningar som verkar vara väldigt pop bland, bland fjärde klassare i Finland i alla fall, att göra sin egen blinkande telefonställning. Så de designar sin egen telefonställning i ett 3D-modelleringsprogram printar ut den och så fixar de dit, fixar de dit led äh, och mikrokontroller. För att få den att uppföra sig som de vill att den ska göra. Och, så det här ska nu då, det här ska vara verklighet i Finland från augusti 2016. Och augusti 2016 så kommer vi väldigt snabbt på, äh, vi är dryga åtta månader bort och där är också ett långt sommarlov emellan. Um, så det finns nu en hel del projekt, uh, både på finska och svenska, som görs dels för att skapa material. För det, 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 som, det som krävs för det här är kompetensutveckling och, och bra material. Det vill säga lära, lärandeaktiviteter, lektionsplaner som man kan jobba med i klassrummet. Uh, så det här proffsprogrammering för förskola och skola, det är ett projekt som jag leder för fem där vi har fem kommuner med, där vi, där vi jobbar på just den här progressionen. Att fundera på att hur kan vi jobba i olika klasser med det här. Men också det att hur kan vi introducera det i olika ämnen. Så att om vi har biologi årskurs tre och de lärandemålen, hur kan vi ta in programmering? Var kan vi ta in programmering på ett bra sätt så att vi kan stödja både programmeringslärandemålen och biologin. Och här är det jätteviktigt att man har med lärarna, för de besitter ju ämneskompetens, den ämneskompetens som behövs. Och vet var saker och ting passar in. Vilket vi då inte som jobbar på universitetet nödvändigtvis vet. Slöjd 2.0 som sagt, det är då ett klubbkoncept som vi jobbar på. Så vi har också ganska mycket att vi, vi testar nu saker i klubbmiljö för det ger friare händer. Och sen försöker vi omvandla det till koncept som funkar i undervisningen. Uh, olika typer av frivilliga verksamhet, Maker camps, uh, kodklubbar och så vidare. Sånt som också finns här så börjar det också komma allt mera i Finland. Uh, vi har ganska mycket kompetensutveckling. Det som nu börjar bli uh, speciellt aktuellt så är då en, Jag har satt MOOC innan, innan för situatio, situationstecken för att En massive open online course i Finland, så det låter inte speciellt massivt. Speciellt när den riktar sig till lärare. Så att prata om MOOC för, för lärare i Finland så det känns lite krystat. Uh, men alltså en onlinekurs, det går redan en som då har utvecklats vid ett universitet tillsammans med, med lärare på finska. Och nu håller vi på att skapa en, en motsvarande på svenska som ska börja här efter julen. Så att ha då en, ett, helt enkelt ett, en, ett öppet material. Men de lärare som nu har gått de här andra utbildningarna som faktiskt är face to face, så de påpekar nog nyttan också av det, att man faktiskt sätter sig ner, att de får diskutera face to face, att de får pröva på, att de får handledning direkt över axeln. Att det är också jätteviktigt när man börjar med någonting helt nytt. Så summa summarum så det finns en mängd utmaningar. Det här materialet till exempel, jag fick se en bild ur en ny matematikbok. Och där en av uppgifterna var att best ange hur många element det finns i den här listan. Och i det, de, de av er som, som känner till listan som programmeringskoncept, så, så det är inte en uppgift som framkallar till kreativitet eller problemlösning. Utan det är mer det att räkna, räkna elementen på det här viset och svara. Det är inte programmering. Det är inte så det ska vara. Så därför är det jätteviktigt nu att det finns massa frivilliga, frivilliga som är med och tar fram material tillsammans med lärarna. Lärarna som är, som är eldkälare i sig och vill, vill jobba med det här. Så att man då faktiskt når, når de här möjligheterna som finns i den här i den här förändringen som nu då kommer nästa höst. Tusen tack för mig. Spännande. Uh, yeah, actually we have the, some of your you uh, You stands in fr front of of uh, grek also did and they have come Closer to an answer because they have actually changed their curriculum, and they have been working with it for a year, haven't you? So Oliver is here, and he's going to give some of the examples from the British experience. The stage is yours. Okay. Yeah. Thank you. Thank you very much for, for having me. Thank you. Um, my name's Oliver Quinlan, and um, I work for an organization called Nesta, which is uh, the UK's innovation foundation. And I work on digital education projects. And I've been working in that area for a while in previous roles, training new teachers um, and as a, a primary school teacher myself. So I'm going to cover some similar things, I think, to the previous talk, although. Um, although I only speak English, so I was only able to pick up small aspects of that. Um, but it sounds like we're looking at some similar areas, but we have moved forward into some curriculum change, and we've seen some great success from that and some challenges as well. And I should say I'm going to talk about um, mostly about England um because across the United Kingdom uh, the, in the different countries the education systems are devolved into those different countries and we've got to a stage now where our curricula in our schools are actually quite different um in in the different countries so Scotland has had elements of computing in their national curriculum since 2010 In England, we had computing introduced as a subject that replaced ICT in 2015, uh, September. And um, and um also in wales uh, they are just going through a review at the moment of their curriculum and they're going to introduce um elements of computer science into their curriculum into uh, an area of learning about science and technology so this is a trend that's happening across um, many of the countries in the uk but it's happening differently um, in different places and that's important to be aware of Just for some of the context this is the kind of size um of the education system in England um predominantly state education 93% of the young people um although the private education um area has um a disproportionate influence on the number of people who end up in positions of power in large companies and uh, and in government so although only a small percentage of students experience that education it's it is a disproportionate influence in many ways and um And one of the questions that we struggle with a lot is, um, is this the fact that um, we have this huge achievement gap um, and huge inequality in the UK. Um, the fact that uh, a significant percentage of our parliament is made up of people who were, were in the 7% that went through private education is something that, that is, is hotly debated and it's been that way for a long time. Um, but a lot of efforts in education are being currently put towards trying to remedy. the this achievement gap between uh, between rich and poor so I'm going to talk about some of the things that are happening in different parts of the system. And just as a, as a brief overview, compulsory school starts at age five um, in, in England. Um, there, are, there is quite a lot of provision for children younger than that, nursery classes in schools, and there's some preschool provision um, as well. Um, students take um, standard assessment tests um, at the age of seven and at the age of 11, and they move to secondary school and they take um the GCSE exams at the age of 16 that used to be the school leaving exam Um, so, students could leave school at the age of sixteen that 's very recently changed, and students must stay in some kind of education until they 're eighteen now, um, although it says a levels, which is an academic course of study on there, um, they don 't have to necessarily do a levels they can do apprenticeships they can go into some kind of training based in employment um, as as well but eighteen is the school leaving age now now. Moving on from from that context we have a, a strong history of computing and computer science um in the UK going uh back a very long way but notable achievements during the second world war in terms of the the code breaking computers um which were which were used and you may have seen the the recent film based in Bletchley Park which is not far north of where I am in London um where Alan Turing built his code breaking um machines and uh, there's a big museum there now with a great many computers um and this heritage of Of different machines that, that people have, um, have built, including the first programmable computer, the uh, Colossus. And we also have a history in computing education as well. Uh, in the 1980s, there was a, a scheme um, on computer literacy um, which was uh, named after the computer that was, was sent out into, into all schools called the BBC Micro. And there's a fascinating history of, of that in, in a report that was published by my organization a few years ago. Um, and national campaign of television programmes with computers sent out into schools and available for purchase it's widely seen as being um a very successful uh, program some people dispute how many people it really had an impact on um the numbers some people say were relatively small but for those people who were inspired by BBC Micros to get involved in programming they have gone on to become um many of them to be very successful and start successful uh, businesses and uh, and industries po possibly the most notable of which would be arm who um creates uh, mobile processors in uh, probably the majority of the mobile devices in this in this room um but Um, a few years ago, um, Eric Schmidt from Google did a, a lecture in Edinburgh where he bemoaned the fact that despite this rich legacy and history in the UK, um, the education was just not happening anymore and we were no longer leading this this kind of, of field. Now. arguments of international competitiveness seem to go down quite well in the UK amongst politicians and and amongst voters so it was decided that something needed to, needed to be done about this and we needed to become competitive um again There were a couple of reports published, one by Nesta, who, who I work for, called NextGen, um, which was this report looked at the video games and visual effects industries in the UK. Um, very strong industries, um, very innovative, and uh, showed that they were really struggling to find new recruits uh, to, to those industries with the skills that they needed. Uh, the Royal Society also um, produced a report called Shutdown or Restart, which was very critical of ICT education which was the uh, subjects that was in our national curriculum in england information and communication technology and um, they were very critical of this subject and said that we needed to have more computer science more making more programming um, in that area so our secretary of state for education Um, stood up at the BET uh, Education Technology Conference and announced that from that day forth, ICT would no longer be um, a subject with a compulsory program of study in schools. Schools still had to teach ICT, um, but the curriculum that told them what to teach was removed from that very moment, which was quite unprecedented as a, as a curriculum change in our country. Um, and it was part of an agenda of um what has been called a school led system where um the the rhetoric was that uh, the government were handing power back to schools so michael gove said um schools you need to come up with with what you're going to do in this area and for some time different schools did uh, did different things this was a, a, against a backdrop of a, an awful lot of of pressure in terms of of accountability um and exam results um that our teachers were were seeing but lots of schools worked on some some really innovative things but some schools didn't at all and for some schools um they were not already using technology in a way that was really integrated and and happening a lot and so they didn't do very much so as part of a reform of the whole curriculum um where all of our curriculum subjects um that schools have to teach were changed um we had ICT replaced in September 2015 by computing um a new subject um to all intents and purposes and this has has caused um an a, an awful lot of debate in the UK um people on both sides saying this is a good thing and and not such a good thing and I'm going to go into into how that's played out uh, shortly but first of all I thought I would just show you some of the details of the actual curriculum and what's there so the national curriculum um originally had to be taught in all schools in uh, in England all uh, state schools that is um private schools have always been exempt from it um we have Uh, a shift in our school system at the moment in terms of structures in that there are more and more um free schools being uh, created and more and more schools are being turned into what we call academies which gives them a lot of freedom um and they don't actually have to teach the national curriculum the vast majority of our secondary schools are now um academies but having said that um they still have to show that they're providing the same kinds of opportunities and i would say anecdotally that most schools still do follow this this national curriculum so what's in it well It's not officially split up into sections, um, but in the development of it, it was often presented as being in these three particular sections. And I think looking at the content now, those sections are still evident there, even though they're not named as such. So we have computer science. which is really very much the new bit for school level um study um understanding the principles of computing and and programming all of the things that people were saying that we were losing in in our curriculum because of uh because of no longer teaching these kinds of concepts um Then it has elements of what we would call ICT, which was our old subject, which was all about how to use digital technology. So there was a lot of um, use of software like office software, presentation software like PowerPoint. There was some making of websites and presenting information online, but not necessarily in a, in a very technical way, perhaps using content management systems and blogging and using easy tools to make websites rather than the, the coding aspect of it. and it also had has a, a, a bit about how technology works when in, in there in a broad sense um and also digital literacy which was an area that kind of fitted into the old ICT but was wasn't really uh, developed in that area. And that's I know there are a great many definitions of digital literacy and and what that might mean. Um but in this sense I'm taking that to mean the idea of citizenship really being a, a capable and safe di digital citizen, being able to keep safe and also being able to be productive and participate in a in a digital society. So we have those three different elements and when the curriculum was being developed By, um, by uh, consultation with teachers, by um, people who are involved in computer science education at university level, and also by consultation with industry. It was talked about as being split into these, these three sections. Now, if we have a look at the aims of the curriculum that, uh, that was actually created, um, I've colour coded them to show that I think all of those three areas are still in there but um, there is very much a focus on the computer science aspect of things. Um, understanding and applying the principles of computer science, analysing problems in computational terms. it's not totally pushing out the other areas, but there is, there's a lot of it in there. and this is a very, very new bit. this, was, this is things that was not in the curriculum um, before. The green section about evaluating and applying information technology is more what we used to have um that's been sort of kept kept in there Um, and then the last section about being responsible users is more about this idea of digital literacy. So we have retained those other bits, um, but the computer science has really been a very strong focus of it. And I think that focus has been even more intensified by the way the media um, in our country and I would say globally have been talking about programming and coding and computer science being the thing, the bit that's important. Um, there are many difficulties that have come out of that as well, which I'll, I'll come on to. I've just picked here just a few aspects of the curriculum which I thought stood out just to illustrate those different um, areas for the different age ranges. Um, the national curriculum is compulsory from um, in the schools that have to teach it from the ages of five to fourteen. Um, the ages of five to eleven is in our primary schools and then you have high school or secondary school from eleven till fourteen. After 14, students choose their options, what exams, uh, what subjects they want to specialise um, in. So it, it all becomes down to what, what courses they choose and what's in the exams, really. Um, but these are the things that, that are there, and you can see that they're really quite challenging. So from the age of five, children need to start looking at understanding algorithms, creating and debugging programs, um, and using technology purposefully, safely, and um, respectfully. Um, that they are ambitious aims I think and I think that that makes them quite challenging for schools to deliver but it also makes it really really exciting one of the things that really struck me from this was um the fact that all 11 to 14 year olds will have to use two or more programming languages one of which is text based now i imagine Um, a world in which everyone who you met in your working life, everyone who you bumped into in the street, had had an experience of using two different programming languages, one of which was text, text based. I think in that world, if that's been done well, we would have a very different approach to problem solving in our professional lives. We'd have a very different approach to, to how we use tools um, and, and how, how we see different types of problems. Now, that's not to say that. all of them will be proficient um enough in order to be able to sit down and code up a solution to every problem that they have just as um very few people i think who will have studied um a language like french or spanish in our school system would really be fluent in it but by the time they were in adulthood unfortunately because of the small time that's given to to second language learning within within our uh, school curriculum um but I think it's exciting that people would have that understanding because currently technology is a a black box a closed box to to a great many people um so It's a, it's a challenging curriculum, but it's also very exciting. And um, it's all available online, it's all openly available. So if you want to have a look, there's a great long link, but I made a short one for you. So um, if you go to bits.ly forward slash computing England, you can find that document. Now it's only about four pages long, four A4 pages. Um, and that's the nature, really, of our nat national curriculum. It's, it's relatively slim, and there's a lot of um, scope there, I think, for. for schools to be able to to interpret that in the way um in the way that they want and many schools have so far it's early days so far but we have a lot of successes already that are happening um in uh, in this area we have lots of young people getting uh, involved with with learning to program from as young as primary school and they they all have to start start doing this starting off perhaps with programming robots like you saw in the previous presentation through to programming with scratch which i'd say is one of one of the most popular tools um in in schools um Unfortunately so so popular that um there are some interesting anecdotal stories of of teachers taking it um and then and and teaching their children um and then saying to associates of mine oh we did scratch last week we need something new to do and i think one of the challenges we have is is digging into the depth of what these things can uh, achieve because a, a tool like scratch is incredibly powerful and and i can find situations in it that challenge me as an adult, um, let alone for primary school children. But it's important, I think, not just to rely on one particular tool. Um, we also have some interesting things happening around the formal curriculum. So this is an organisation called Code Club, which i know have been doing work internationally as well as in the uk um who are in a great many primary schools in the uk and they have been really innovating around the edges so setting up clubs in lunchtimes and after school with um technology experts and volunteers to work with children on developing their programming um they do a lot of different things they've used scratch in a lot of their materials and what's really interesting about this is i think that Code Club really know what they're doing in this area but they're working in the informal learning space around the edges of school but I'm starting to see their work then being taken up by teachers and being used in schools so teachers are running code clubs accessing the resources that they've created and then using those resources in their actual lessons and i'm fascinated by how we can um use some of the innovation that's happening around the edges to trial and test things in schools and then bring them actually into the schools more more formally Another interesting organisation working with um, high school or secondary school level students is Apps for Good. Um, they take a different approach in that they really focus on design and they focus on creating technology for a social good. They run programmes with secondary school students where they help them to design solutions to the problems that uh, they can see in, in their communities. And some of these students create amazing things. This is um, That one of their award winners, who were some students who lived in a farming community who uh, noticed a problem that their families um, working in, that, in those farms were having with managing their cattle and keeping track of them, and these tech savvy youngsters thought, well, mobile technology could be a great solution to this, so they created a cattle management app, um, which is for sale in uh, the app store, um, both Apple and uh, Google Play, I believe, if anyone has any need for, for managing managing that their cattle more efficiently in the audience um and so these these are young people really this isn't the kind of problem that I that that their teachers would have really given them they've come up with that and they've designed that solution themselves and they've created something real that can have an impact um from it which is brilliant another example um An app that was created by um, two students at Devonport High School for Boys um, who noticed all sorts of things to do with their school operations that they thought could be done very effectively with, um, with an app. And they created uh, a, a homework app um, and a, a timetable app for their, their peers, um, got it onto the App Store, and have ended up actually working with other schools to develop apps for, for their schools and starting their own in house uh, software studio. So that that was a fantastic success. And you can see some amazing work being done in um in the sort of hybrid world between hardware and software with um Raspberry Pis. Um so the Raspberry Pi Foundation in in Cambridge run a, a fascinating blog on their on their website uh, raspberrypi.org.uk I believe it is sharing some of the things people have done with, with Raspberry Pis. Um, they run different um, workshops with teachers, one of which is creating um, weather balloons that send up Raspberry Pis with cameras and sensors. Um, and many teachers and schools have, have got onto this and started creating these weather balloons and launching them um, and using them for really interesting cross-curricular work where they've had to program um, Raspberry Pis to collect this data. And then they've actually launched uh, the weather balloons off um, into high altitude and then recovered them um interestingly it seems that whenever there's a launch one or two always end up falling in the sea and uh, are lost but that's all part of the practicalities of it i think um and they can relay back photographs and sensor readings and some fantastic stuff so there's some really some really great work going on there and um an organisation that was started up by the British Computing Society who are the industry body for the IT industry in in uh, in the UK. Uh computing at school are well worth uh looking at. And a really interesting case study not just as somewhere where there's loads of resources for teaching computing at school level, um also as a kind of ground up movement um because all of um the uh computing at school work is really strongly supported by teachers um, um, and other people who are volunteers who are really passionate about the use of, of, of computers and the teaching of computing and computer science in schools. And they've got some great resources and a great community on their site. And I think this is one of the, One of the great things about what's happening with in our schools with our curriculum is that, yes, we do have a curriculum that's top down from the government, but we also have a lot of really passionate and innovative people on the ground who are building the resources, who are feeding back, and who are, you know, who are building things up and, and doing great work. They've just published um, a book called A Teacher's Guide to Computational Thinking um, on the Computing at School website, um, which is a, a really interesting resource that people. May, may be interested in, uh, in making use of, and there 's another great uh, example here of an individual teacher, Phil Bagg, who is I would say one of one of the most talented computing teachers we, we have in the u k certainly at primary level, the things he 's done with primary students are, is, is fantastic and um, he 's been developing lots of new ways of teaching um, computer science to really quite young children, and his website his blog um, chronicles what he's been doing in this area and how his thinking has developed. Um those of you who've been looking at computing in the the UK may have seen a video of him acting like a robot trying to uh, follow his primary class's instructions making a jam sandwich, um spreading the bread uh, with with jam, getting it all over the place because they haven't given him precise instructions enough very very creative ideas for for teaching computer science and many of them not using um computers at all but actually using unplugged approaches um like the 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 make the instructions for making a sandwich but amongst all of this great work we have also had some some significant um challenges as well one of the challenges i think is that There's an awful lot of research that's been done into teaching of computer science concepts um at uh, adult level at higher education There's very little or comparatively little at school level and there are a lot of things that we still don't know about the most effective ways to uh, to teach this kind of stuff um Do unplugged approaches using playing cards and jam sandwiches um, teach younger children the concepts better than getting them onto scratch straight away? Um, and programming up games and animations. We just don't know. So there's a bit of an ongoing experiment, really. And we're trying to research as we go as much of that um, as possible to try and figure that out. But the biggest challenge, really, come is, is illustrated here by a national survey of teachers that, that I did as part of some of my work, just showing some of the, the, the confidence um, that teachers have. Now, what you have to remember is we had a generation of teachers. in primary and secondary level who were um trained as ICT teachers um whose curriculum used to be very much about using software um and and using media um who are suddenly being asked to teach uh, a considerably more technical Um, curriculum. now, the idea, we've seen a bit of a shift in the, the um, opinions that you can, you can see there, um, that we, the confidence of teachers seems to be increasing, but it seems to be increasing a lot more in secondary than, um, than it is in primary. Uh, primary school teachers have just had 11 subjects that they teach completely, largely completely changed by the new curriculum that's come in. computing is a relatively small part um, of that. Yet, for many of them, it's the first time they will have encountered um, concepts like programming and computer science. So, it's a really big challenge in terms of, of, of training them up. There's been some creative initiatives by people like Computing at School. There has been some money put in by government to, to train up teachers in these fields. But we have quite a long way to go there in terms of, in terms of confidence. This is something that we're, we're really uh, trying to. Trying to develop. Um, one of the other challenges I think we face is some of the aspects like digital literacy and use of software that used to be in the old curriculum perhaps being sidelined because of this focus on programming and computer science and, and what's new. Um, and almost the bits that are, are the most challenging, there is a worry that that might drive out some of the, some of the other um, things which are incredibly important, especially areas like uh, online safety. Um we have also got a big debate going on at the moment in terms of qualifications. Um there has been a computing GCSE and A level for quite some time which was an option that students could take. Um but there was also an IT uh, GCSE and A level and um the government has recently announced that they won't be um renewing the IC IT uh, or ICT Uh, gcse and a level. so the only qualifications that students will be able to take at that school leaving age will be these much more technical ones. now some people are saying, brilliant, that's great, we're going to get more people learning these technical skills. but many people are also saying, actually there is a whole set of skills here that may be lost. some students want to study how to get the best out of technology without going into computational abstractions and how to learn how to do programming. so this is something we're still trying to find the balance of, i think. but why does all of this matter? Um, i think it's really important, the changes that we've made. i think we're working through some challenges. Um, but our, our, i think on the whole, it is a good direction of travel, um, bringing more of the, uh, the technical skills into the curriculum and bringing more computer science. we don't want to lose some of the things that we've already had already, though. one of the big arguments about this is the economic one. And um, there's, some, there's a lot of very contested figures about exactly how many technical people we need in the UK, exactly how many programmers um, we're going to need. Um, many people say that we shouldn't necessarily be teaching programming to everyone because not everyone's going to be a programmer. Um, now, that may be true, but we are going to need increasing numbers of, of technical people for, um, for our economy. But I think more importantly we're going to need more and more people who understand the implications of technology young people who've worked with this stuff so that they can see what choices they are making in terms of their use of technology um uh, from their purchases to what they use in their jobs to the kinds of changes that are probably not far around the corner like using technology for our democratic system the implications of changes that we make uh, like that and i think that's that's really uh, important but that's not necessarily just about computer science one of the areas i think is really interesting is this concept of digital makers people who are empowered to use technology to build and make things and to understand that their world isn't read-only. Uh, the digital world is read and write and things can be created, they can be manipulated by the choices they make. and earlier this year i did this piece of research looking at uh, di young digital makers across the uk um, and looking at who was getting involved in this kind of area. and one of the things that we found was 82% of young people said that they were interested in um learning how to become digital makers people who could manipulate technology and make and build things um with it and despite the the often people talking about the gender gap in this area we did see a gender gap in terms of the interest but it's perhaps not as big as you might think Um, amongst the young people. Now, the challenge we have is then allowing those young people to act on that interest. And when you look at the uh, gender gap in people who act on that interest and actually go into industry uh, in the UK, I don't think we're any different than, than most of the rest of the world in, uh, in terms of various groups, in, including um, women being underrepresented in that particular area. So I think this is really important for a great many reasons. The people who make the tools that shape our world need to be representative of of the world um and the people who are in it um and so it's really important for us to allow these opportunities um for for young people to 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 take hold and i think i just like to finish on an idea from the person who invented the iconic green triangle, which I used to play when I was a child on the BBC Micro, trying to create circles and spirograph patterns and, and all sorts. Um, and that's Se Seymour Papert, um, previously from, from MIT. And he talks about the idea of logo as a programming language, not being to teach children programming, but to give them access to powerful ideas to allow them to actually manipulate the world around them in the case of logo we're largely talking about geometry but not just to learn to describe what a triangle is but to actually have an innate understanding having discovered how to how to represent a triangle of the idea of a triangle and those powerful ideas are, are really important and something that everyone should be able to access because they can be used as tools to think with And once you realize that certain ideas allow you to think in different ways about the world then um, that is something that you really cannot unlearn. And that's something that puts you in a very empowered situation. Um, and that's why I'm so excited about some of these things like all young people having an experience of learning programming languages. Not because they'll all come out as programmers, but because they will all come out with people who understand the power of these ideas that digital embodies and hopefully be able to uh, make positive choices about where our society goes. As a result um, of that. So I'm going to be around for, for the rest of today and tomorrow. If you want to ask any more and, and dig into more of the detail, you can find my slides um, at that link and my contact as well. Thank you. <clears throat> what a great way to end the presentation! You can't unlearn um, a way to think. <laughs> And once you have learned it, you can't unlearn it. Thank you, Oliver. And, uh, som den sista talaren för dagen så har vi Annika Wern som är professor i Uppsala i uh, eh, Nu... Uh, människa-datorinteraktion. Jag stötte på Annika i samband med att jag följde upp ett av våra tjejhack. Och då visar det sig att här träffar jag en professor som håller på med teknik och som säger att allting handlar inte bara om programmering. Men nu ska du få ge ett perspektiv, ditt perspektiv på ja. barn och barnprogrammering. Varsågod. Ja. Eh, jag blev inkallad på det här seminariet med ganska kort varsel och det ger mig utrymme att helt enkelt bara stå här och tycka saker. Så nu tänker jag stå här och tycka saker med ungefär och mycket på fötterna. Men om vi börjar med vad gör vi med svensk, vad gör vi i Sverige med datorer i skolan idag? Jo, Skolverket tycker ungefär så här att eh, IT ska vara ett verktyg i skolan. Det ska vara ett lärverktyg som behövs för en tidsenlig utbildning och efter grundskolan ska elever kunna använda modern teknik som ett verktyg för att söka kunskap, kommunicera, skapa och lära sig. Och jag tycker att det här är väldigt, väldigt, väldigt problematiskt. Därför att det här är en syn på IT där man i grunden ser IT som något som vi bara ska lära oss att använda. Det är inte ett verktyg vi ifrågasätter som sådant. Eh, och vad vi vet också är att eftersom det här ska in över alla ämnena i skolan så finns det egentligen ingen lärare som specialiserar sig på IT idag. Utan det är ett ämne som dyker upp överallt. Eh, och jag har själv när jag har gått ut i skolor och försökt göra små eh, försök med att titta på att använda till exempel iPads i skolan så är det ganska många lärare, framförallt i små i de lägre klasserna som nästan koketterar med att de själva inte kan IT. Eh, och likadant, vi har pratat om att det behövs pedagogisk forskning om eh, IT-kunskaper, men den IT det finns i princip idag ingen IT-pedagogik ute i skolorna. Eh, och det här måste vi ändra på. Och jag tycker att idag har det kommit väldigt, väldigt många bra förslag på hur vi får in programmeringen som ett sätt att ändra på det här. Och Det har jag ingenting alls emot. Varför är det här så viktigt då? Ja, vi kan gå till sådana här klassiska filosofer som Heidegger. Heidegger pratar om att det finns två sätt att se på verktyg. Ett sätt när vi bara använder det. Och ett när vi faktiskt tittar på de här verktygen och blir medvetna om vad de gör och vad de inte gör. Och Heidegger, när han pratade om det här så menade han att vi måste uppvärdera kunskapen av att bara använda något. Men samtidigt vet vi att det här att faktiskt kunna titta under huven på bilen är ett sätt för oss att ta kontroll över bilen. Det är ett sätt för oss att förstå bättre vad vi, vad vi kan ha för inflytande för bilen och också vilka möjligheter den ger oss. Det här måste vi utbilda folk i. och det gör också att vi faktiskt måste titta på datorn som dator i skolan. Det räcker inte att titta på den bara som ett verktyg, utan då och då måste vi lyfta upp den och faktiskt titta på datorn som, som den konstruktionen den är. Men nu är det så att det finns inga datorlärare i skolan. Vad jag vet nu ska jag inte säga att det är 100 procent, men jag har tittat runt på ganska många ställen. Det finns inte datorteknik eller IT som ett ämne inom lärarutbildningarna i Sverige. Eh. Vid Uppsala universitet så kunde du faktiskt ha datorteknik som ditt huvudämne upp till för ungefär ett eller två år sedan. Eh. Men det var inga lärare som gick, valde den här inriktningen och det gjorde man naturligtvis inte just därför att det inte finns som ett ämne i läroplanen. Eh, sen finns det fortbildningskurser eh, och de har lite olika utformning men oftast är de också inriktade på det här. Hur kan jag använda datorn som ett verktyg i min undervisning? Eh, och Speciellt så drabbar ju det här ämnesdidaktiken, inte bara att vi inte kan utbilda de här lärarna. Det finns egentligen ingen som vet i ungdomsskolan hur vi ska utbilda på dator. Och det här händer ju samtidigt som att alla barn använder datorer hela tiden. Det senaste som har hänt är att läsplattorna har kommit ut i, i stor utsträckning. Och eftersom det här är billig och hållbar teknik så ger man dem i händerna på spädbarn. Eh, en av mina doktorander gjorde en studie på iPads eh, och det visade sig att en familj hade hängt iPaden i vaggan till sitt barn eh, för att de skulle kunna interagera med den innan de ens, liksom i princip från den stund att de överhuvudtaget kunde peka på någonting. En fyra månaders bebis som använder en iPad. Liksom. Det här är den situationen som vi har. Eh, att barn är så djupt integrerade med den här tekniken från, från innan de kan prata. Eh, och det här är naturligtvis någonting som vi måste möta med skolan. Det stora... Det här är också ett jätteproblem därför att det är ju en klasskillnad i det här. Eh, det är ju bara vissa barn som har det här med sig från att de ligger i vaggan. Eh, här har vi barn som använder eh, iPad, vi har mobiltelefoner och här sitter några barn i mellan, mellanålder och programmerar Minecraft. Den andra delen av det här är att datorer är ju idag så otroligt mycket en integrerad del utav allt vi gör. De här bilderna föreställer lite olika saker. Dels har vi Mobiltelefonen som har blivit kanske det allra viktigaste verktyget i nyhetsrapportering idag. Det här är en bild från Turkiet tror jag, i samband med gatudemonstrationer. Sen har vi det faktum att både tidningar och väldigt många olika typer av affärer idag, bara, i princip bara finns på nätet. Dagstidning, era barn kommer aldrig någonsin att läsa en dagstidning. Eh, utan de kommer att sitta och surfa på nätet och då och då hitta en nyhet. Eh, och det nyaste som händer nu det är ju den utvecklingen där vi ser att eh, datorn ligger bakom i princip all informationsinhämtning i världen. Eh, allting blir uppkopplad, varenda pryl vi interagerar med, hela staden blir uppkopplad eh, och samlar data. Och, från det bygger man nya intelligenta tjänster som kan rikta sig mot dig, men det kan också rikta sig mot en helt annan. Jag skulle hävda att IT håller på att utvecklas till den enskilt mest genomgripande teknik som vi använder och utsätts för. Näst-el. För det behövs el för IT. Och är vi där, att det här är den absolut viktigaste tekniken vi har runt omkring oss, De måste, då är det en rättighet för oss som medborgare att kunna förstå oss på den här tekniken. Vi måste förstå den tekniskt, och socialt och ekonomiskt. Och det räcker inte bara med att förstå den tekniskt. Vi måste kunna ställa krav på den. Vi måste kunna få den som uttrycksmöjlighet. Vi måste kunna få uttrycka oss med hjälp av den här tekniken och vi måste delta i utvecklingen och dess användning. Och jag tycker att på programmeringssidan har vi under de här stunderna jag har suttit med visat att allt det här är faktiskt möjligt. Vi kan förstå tekniken på, eh, på, en, te eh, på en grundläggande nivå redan när vi är i sjuårsåldern. Eh, och genom Maker-rörelsen så får vi också verktyg att förstå att vi kan delta, vi kan påverka den här utvecklingen. Eh, men jag tycker inte att det räcker. Därför att när tekniken blir så oerhört genomgripande som den faktiskt är i vårt samhälle idag, så måste vi förstå den också socialt, och vi måste förstå den på samhällsplanet, och vi måste förstå den på det mellanmänskliga, allmänmänskliga planet. Så jag, om jag ska stäcka ut hakan lite, och det är därför jag är här, det är att jag tror att IT behöver bli ett eget ämne i skolan och det behöver vara tvärvetenskapligt. Jag håller med föregående talare som säger att ja, programmeringen behöver komma in, men vi får inte tappa det övergripande sociala perspektivet. Och jag är professor i människa-datorinteraktion och det ämnet har lidit av att det är tvärvetenskapligt väldigt länge. På min i mitt universitet så finns det här ämnet på två olika ställen. Det finns på samhällsvetenskapliga fakultet och det finns på teknisk fakultet. Eh, och det är så illa att vi är alltså splittrade i två grupper. Med varsin forskningsgrupp. Därför att ingen kan komma på var man ska stoppa in oss. Men vi gör exakt samma sak. Vi har exakt samma ämneskunskaper och vi gör exakt samma typ av arbete. Men vi sitter alltså, för att universitetet vet inte om de ska sortera oss som samhällsvetenskap eller teknik. Eh, och IT behöver vara ett tvärvetenskapligt ämne och det behöver sträcka sig över massor med olika saker, olika områden, men samtidigt måste det vara ett eget ämne. För annars så får vi det här att vi bara använder det och aldrig tittar under huven. Så vad har vi? Vi behöver vi behöver programmeringen. Och det är inte tu tal om att vi måste ha programmeringen med oss. Vi måste lära oss använda datorn på kreativa sätt i skolan. Och ett av skälen att det här är så otroligt viktigt är också just det som har kommit upp om och om igen. Vi måste ge alla barn samma förutsättningar oavsett kön och klass. Men vi behöver också förstå IT samhället. Och det handlar om sådana saker som vad är en datoriseringsprocess? En automatisering? Vad är cyberintelligens? Vad är det för information vi samlar på nätet och hur förstår... Vad används den till? Vad kan den, vad kan den leda till? Vi behöver förstå Internet of things därför att det kommer att vara den världen vi lever i om bara 5, 6, 7, 10 år. Vi måste förstå hur lagarna är konstruerade och i vilka mån de faktiskt hanterar det här överhuvudtaget. Och sen måste vi förstå, skaffa oss en bättre kunskap om vad IT gör i vardagslivet. Varför är det så att vi läser om film i skolan, om musik i skolan, som, som ämnen där vi skaffar oss en viss kunskap, men vi läser ingenting om spel? Och spel är en jättestor kulturform idag, och det är den som barnen lever närmast. Eh. Och sen har vi det som vi pratade om föregående talare pratade om, som, ä, att vi måste klara av att leva i den här världen också. Vi måste förstå sociala medier, vi måste förstå vad man gör i informationssökning, källkritik, att vara en bra, ä, att vara en bra medborgare på nätet. Ä, och jag skulle hävda att de här går inte att separera och jag ska ge ett exempel på varför jag tycker det. Det finns två begrepp i min värld som brukar kallas för filterbubblan och ekokammaren. Känner ni igen de begreppen? Nej. Det här borde era barn få lära sig i skolan. Filterbubblan är, uppstår av, på grund av hur tekniken fungerar i sökmotorer. Det är nämligen så att om man gör en sökning på internet så tittar eh, sökmotorn på vad andra har tittat på som har gjort ungefär samma sökning. Så att när du söker efter någonting så kollar, datorn, kollar sökmotorerna på vad har du sökt på tidigare och vad har andra som har sökt ungefär på samma sätt som du faktiskt klickat på och letat reda på. Och vad det här leder till det är att en person som har en vänstersympatisör och en moderat kommer inte att få samma sökresultat när de söker på exakt samma ord på Google. Och det är filterbubblan. Och den uppstår bara därför att Systemet försöker vara snälla. systemet försöker sortera informationen på ett sätt så att du ska få de saker du är intresserad av först. Ekokammaren. Då. Det är, den uppstår på grund av hur vi väljer våra sociala medier på nätet. Eh, ekokammaren är en effekt av att när jag går och pratar med mina kompisar på nätet så bekräftar de mig. Och skulle jag någon gång få mothugg så kanske jag kanske anfränder dem på Facebook till exempel. Och på det sättet uppstår ekokammare, där oavsett hur tokiga åsikter du har, så kan du alltid hitta andra människor på nätet som tycker likadant. Och så blir du bekräftad i den åsikten. Och de här samverkar naturligtvis. De här två sakerna gör att när vi söker med filterbubblan, så blir vi hänvisade till sajter, till media, som tycker som vi. Och där kan vi sitta och uttrycka oss sen och bli bekräftade i våra åsikter. De här två sakerna samverkar på nätet till att skapa otroligt smala och väldigt specialiserade åsiktsinriktningar, som jag tror påverkar svensk politik idag. Och det här är ingenting som vi kan förstå utan att kunna tekniken. Men det är heller ingenting vi kan förstå utan att förstå hur människor funkar i huvudet. Det ligger precis mitt emellan och vi måste undervisa om de här sakerna tillsammans. Så jag tycker att vi borde göra i Sverige, det är att vi måste hoppa ett par, vi måste hoppa över ett par generationer av det här och börja utbilda speciallärare i IT. Den här idén att vi ska lyfta hela lärarkåren till den här nivån, det tror inte jag är görligt, utan vi måste rida på våra vänner i, i Storbritannien och rida på våra vänner i Finland som redan har kommit en bit med den här dialogen. Och så får vi utbilda lärare som kanske kan ta tag, tag i det här på flera skolor samtidigt. Och vi måste också göra mycket, mycket mer pedagogisk forskning om ämnesdidaktik om det här området. Och det gäller internationellt, inte bara oss. Och mer än så tänkte inte jag tycka idag. Så, tack för mig. Supertack Annika, vilket bra inspel här i slutet av den här dagen att få det med att vi kanske behöver se på IT på ett annat sätt, som ett bredare sätt. Det var väl kanske det jag hade hoppats på att du skulle göra också, och det gjorde du ju. Ja. Så det var ju exemplarisk avslutning på min dag. Om jag nu kort ska sammanfatta vad jag tycker att den här dagen har gett för perspektiv på barnprogrammering, så kan man säga så att det sker en hel del initiativ för barn och programmering. Och anledningen för att, till att man har de här initiativen, det är många. Det är för att man anser att, eller det vi vet, att den verklighet som barnen lever i, där IT är IT en självklar del. Och man tycker och man anser att om barnen lär sig programmera så kommer de också att förstå den verkligheten och världen. Och vi har inte hört så många röster här idag som säger nej, vi ska inte ha programmering. Å andra sidan, så var inte det syftet. Vi har heller inte hört så många som har sagt att barnen ska alla bli programmerare. Men de flesta har ändå sagt att barn behöver ha programmeringskunskaper med sig. Sen har Annika gett det perspektivet. De behöver också mer kunskaper än bara programmering. När det kommer till IT så behöver vi ge en bredd till barnen. Därför att barnen behöver förstå hur den verkligheten som byggs upp i de här tekniska prylarna, eller de digitala prylarna, hur den påverkar vårt sätt att samspela. Så det här är bara början på den resa som jag vet att ni kommer att ta med er ut i er vardag. Och ge era barn och alla de andra barnen som ni träffar. Och jag hoppas också att ni tar möjligheten och funderar på hur ser ni på det här med programmering? Hur ser ni på IT som ämne? och försöker att göra era röster hörda för att göra skillnad. För Det har ändå varit syftet med att vi har träffats här idag. Och Därmed vill jag säga tack så jättemycket och säga att det finns mingel där ute. Det finns drinkbiljetter i You've Been tagged. Och så fortsätter det kvällen ute och ni får umgås och hänga med alla andra som varit på internetdagarna. Mina talare finns kvar här om man vill prata lite med dem. Eh, man får jättegärna ta del av Lindas teckningar som finns här, alla tre klara. Fotografera, dela vidare och så vidare. Vi kommer att publicera dem även på vår webbplats. Stort tack för att ni har varit här. Ni har gjort våran dag.